2137 lag anmälde sig. 1105 lag klarade första gallringen och har varit med och fightat som ära och berömmelse. 23 lag har nominerats av juryn. Idag koras vinnarna på Hotell Rival i Stockholm. Webbstjärnans prisutdelning 2012 startar nu. Hej och välkomna till oss på Rival. Ni är hjärtligt välkomna till version 2012 utav Webbstjärnans prisutdelning. Och jag står här på Rival och tillsammans med mig står min chef, vd Danny Ertz. Hej. Hej, hej. Men välkommen. Vi är inte ensamma. Du tänkte säga välkommen till dem. Ja, välkommen till alla som sitter här. Vi har övat på jubel så vi får höra nu om vi kan jubla lite här. Då så. Det var jättebra. Det var mycket bättre än vad vi hade för 10 minuter sen, ja, kan jag säga. Vi har övat lite. Men det är det som är så härligt. För här sitter det 23 stycken olika lag som är nominerade för Webbstjärnan. Och bland dem så sitter alla våra, eller de är alla våra vinnare. Eller hur, Danny? Ja, det är fantastiskt att så många elever är här. Och lärare också förstås. Och vilken otrolig mängd webbplatser ni har gjort i år, i årets upplaga av Webbstjärnan. Och för varje år blir det fler och fler. Och tänk på stackars jury som får gå igenom 2000 lag för att komma fram till de nominerade. Och idag sitter här alla förväntansfulla nominerade. Och det måste vara väldigt pirrig nu att sitta här. Och man har jobbat från Norrland till Skåne. Det är otroligt spännande att se vad ni har gjort. Jag säger där att någon vill visa att man är sitter i salen. Vilket lag är det? Det är Tidavadsbarn. Från Mariestad kommer de. Och hela Sverige kan följa oss nu på internet. Det här sänds live och det är också lite kul. Så när ni får en chans, vinka och hälsa och visa att ni är här, inte bara att ni har lämnat Löderup men också att ni har kommit fram till Stockholm idag som exempel. Så det är det som är det viktigaste. Mycket jubel vill jag ha så att ni... Ni måste ju höras, de är så tysta. Ja, får vi höra lite kanske det är för spännande. Jag tror det, pirrar nog. Men... Du, Danny, det är fjärde gången som vi arrangerar en prisutdelning för Webbstjärnan. Varför gör vi liksom den här skolsatsningen egentligen? Ja, det är inte alla som vet vem vi är. Vi är någon slags gömt privat stiftelse i Sverige som tar hand om .se. Man tänker inte på det när man skriver domänadress .se, aftonbladet.se eller svenska... Dagbladet.se eller SVT eller regeringen. Det slutar på .se, men det är vi som ser till att det funkar. Vi är ungefär 30 personer som jobbar med domänverksamhet. Ungefär 50 personer total som jobbar. Och genom oss hittar man på internet. Om någonting går fel hos oss så försvinner alla hemsidor. Och ingen e-post kommer fram längre. Så det är det som vi gör. Men förutom det så har vi som uppgift att vi ska utveckla internet i Sverige. Och det är det som vi gör genom Webbstjärnan till exempel. För vi tycker det är otroligt viktigt att satsa på barn och ungdomar. Och att vi gärna vill se att ni kan använda internet på ett bra sätt. Att ni kan bygga webbplatser och ni vet hur man handskas med internet. För det är inte så lätt. Nu är det kanske lättare för er än för oss gamlingar som inte hade internet när vi gick i skolan. Men det är det som vi gör. Vi vill gärna att alla lär sig internet. Vi kan bygga hemsidor. Och det vi kan säga, eller det som jag kan säga som har tittat igenom alla de där 2000 bidragen som kom in i Webbstjärnan, det är att i år är de bättre än någonsin. Vi har aldrig haft så bra bidrag som i år. Och aldrig har juryn stått inför ett så stort svårt val. Alltså så många fantastiskt kvalificerade bidrag. Så ni ska verkligen känna er utvalda som har kommit så här långt. Och det har varit svårt. Men ska inte du fråga här och skicka lite hälsningar hem till dem ute
i publiken eller hemma på webben? Ja, jag ska kolla lite läget här nere. Vilket lag har vi här? 11september.se. Och ni kommer från? Från Viktor Rydbergs gymnasium. Jaha, så ni hade sovmorgon? Fysikprov i 3 timmar. Okej, okay. Ingen sovmorgon. Och? Webbhunden.se. Och var kommer ni ifrån? Värnamo. Värnamo? Ja. Ni kommer ju från Holland, så du måste hjälpa mig. Berätta var Värnamo ligger. Är det Småland? Ja, Jönköpings län. Oj, oj, oj. Så ni gick upp? 1-5. Nej, när gick ni upp? För att, tog ni tåget? 10-7. Oj, oj, oj. Det låter jobbigt. Hur känns det? Pirrigt. Pirrigt. Och vad kommer ni att göra om ni vinner? Åka på en klassresa. Oj, vet ni redan var ni ska åka till? Nej. Nej. Och hur är det med Häggviksbladet? Jo, det är ju bara bra, tack. Ja, var det kämpigt med projektet eller med byggandet? Menar du hemsidan då? Ja. Vi har ju hållit på med den så länge så att ja, det funkar ju jättebra. Så vi har ju lärt oss jättemycket, så mer får ni höra med sen. Okej, okay, ja, vi får väl höra det. Du gör det spännande här. Nu tar vi här till mannen som inte var nervös. Nej. Nej. Vet du att du ska vinna då, eller? Förhoppningsvis. Ja, det. Vad händer om du inte vinner då? Tråkig fråga. Ja. Men då kan du i alla fall använda de 1500 spänn som ni får, eller hur? Ja. Ja. Nu tar jag en liten promenad hitåt så att de inte känner sig helt bortglömda. Jag har redan pratat med Skåne-gänget här. Eller hur? Ja. Hur känns det här? Pirret och nervöst. Ja. Och hela klassen fick inte komma med? Tyvärr. Det var okay. Lite långt. Men ja. Hade de gärna fått göra på min del. Men ni kan hälsa dem nu. Ja. De tittar säkert. Ni får säga. Eller hur? Visa upp skylten. Där ja. Då vet de nu att du sitter i Stockholm. Jag tror att jag har sett dig förut. Ja, stämmer det? Det stämmer det. Vi vann. Gotland, ja, eller hur? Vi vann förra året. Hur gick det sen? Jo, vi har fått, eller jag frågar barnen här istället. Jessica, vad hände sen? Vi delade upp alla pengar så vi och lade dem i våra klasskassor. Ja. Blev ni kändisar? Lite. Kom ni i tidningen också? Ja. Ja. Eller på radio kanske? Kommer jag inte ihåg. Nej. Jo, det gjorde ni. Eller? Ja. Ja. Finns det flera Gotlands lag med i år? Ja, det har ju varit det. Inte hit nu då, men vi har varit fler i år än vad vi var förra. Så vi ökar. Och det var båtresa? Ja, de har åkt båt. Jag har redan varit här i Stockholm. Ja, okay. Så ni har varit uppe tidigt. Kul, nu tar vi den andra sidan också. Då får Kristina berätta någonting. Medan jag går. Ja, vad ska jag berätta? Det vet jag inte. Det som är spännande är också att vi har nominerat ända från Kalix ända till Ystad. Det tycker jag är helt fascinerande att vi har ett tävlande lag från hela Sverige verkligen. Det är grymt. Så, nu får ni visa vilket lag är ni? Veklabben UF. Det får du säga en gång till. Veklabben UF.se. Okej. Okay. Vetklubbenuf.se. Vad har ni gjort? Ja, vi har gjort en hemsida om vårt UF-företag där vi säljer ved. Ni säljer ved? Ja. Det har man mycket av i Sverige, eller hur? Ja. Du vet att det inte finns någon skog i Holland. Så det är en bra affär där att sälja. Begagnat.org. Ja. Oj, hur vågar du komma hit idag? Men Danny, så får du ursäkta, inte säga. Ursäkta. Ja, men det står .org, inte .se. Ja, jag vet .se. Att det står .org. Okay. Ja, jag letar faktiskt efter en passande .se-domän. Ja. De var alla upptagna. Det fanns ingen begagnat.se ledig längre. Ni får ta dem och ge dem till mig. Ja. Nej, men det kan ju inte göra det. Då börjar de bråka med mig om jag gör det. Ja. Men är det nervös? Ja, lite. Ja, hur känns det då? Det känns bra. Ja, kommer ni att vinna? Ja, jag är ensam, men får se. Du är ensam, då kan man inte vinna, menar du? Jo då. Då går vi vidare hit. Här är vi posten. Ja. Ja, berätta, vad har ni gjort? En hemsida. Det tror jag.
trodde redan att ni hade gjort en hemsida faktiskt. Men vad har ni skrivit om? Vår skola. Okej. Och den heter? Hedeby. Ska ni hälsa också så att alla kan se er? Och så. Tar vi i vår kikare. Berätta, vad har ni sett då? När man tittar i er kikare, eller genom kikare, vad hittar man björnar. Då? Björnar. Okej. Okay. Fåglar. Fåglar också. Var hittar man björnar? Var i Sverige kommer ni ifrån? Ystad. Just det. Finns det björnar där? Nej. Ja, men det finns en jättefin djurpark. Ja. Eller hur? Och där finns det björnar. Det tror jag. Ska vi ta en sista. Berätta. Hur är det att vara i Stockholm och ta tunnelbanan? Bra. Är det bra? Ja. Det är spännande. Mm. Tog du lite extra tunnelbana för att komma hit? Ja. Tar du tunnelbanan tillbaka också? Mm. Ja, kul. Så, ska vi börja nu? Ja, nu måste ni vara jättesugna på att börja, eller hur? Jag hör hur nervösa ni är. Kom igen. Ja, då sätter vi igång med bästa gymnasiebidrag. Och då tror jag att vi ska få en vignett där för vilka som är nominerade i tävlingsklassen bästa gymnasiebidrag. Bästa gymnasiebidrag. De nominerade är 11 september. En sajt om hur terroristattackerna den 11 september 2001 kom att förändra världen och forma det samhälle vi lever i idag. Begagnat.org. Hitta Begagnat på nätet med den här tjänsten som söker bland flera svenska annonssajter samtidigt. Snicksnacka. Gör språksociologi lättillgängligt och intressant för ungdomar i gymnasieåldern. Häggviksbladet. En aktuell skoltidning med både text och film och med elevernas engagemang i fokus. Jag vågar inte vända på checken, för där står det vem det är som är vinnare. Okay. Ska du läsa motiveringen? Ska jag läsa upp det då? Första vinnaren, brons bästa gymnasiebidrag. Det står här att de vinner för de kunskaper som webbplatsens skapare uppnått genom sitt arbete med sajten. Ja, ska vi se vem det kan vara. Vem kan det vara? Begagnat.org. Då så. Varsågod. Nu ska vi se. Jag vill ju jättegärna ställa några frågor till dig. Din sajt är en sån där sajt som ligger väldigt mycket i tiden. Du använder öppna API:er för att läsa av andra tjänster, eller hur? Du kan ta den där. Hur kom du på den idén? Jag vet inte. Jag har gjort en del enklare hemsidor förut med vanlig HTML. Men så ville jag prova någonting som... Ska jag hålla det där åt dig? Ja, gärna. Som är lite mer avancerat då. Och då tänkte jag att eftersom att det är väldigt vanligt idag att man samlar in material från andra sidor, för det blir passivt då, hemsidan genererar sig själv, så tänkte jag att det här måste jag prova. Och då såg jag att Tradera och annonsera.se som jag använder mig av, de har väldigt bra API:er. Då körde jag på. Vad är en API? Alltså, jag tror inte att alla vet vad en API är. Vi måste tänka på att det finns ganska små barn här. Kan du förklara vad ett API är? Det är lite, ja, jag vet inte riktigt. Om en sida har en databas då med massor med material, i det här fallet annonser, så kan de utveckla en API så att jag på min sida kan utnyttja deras databas och hämta material därifrån. Och på så sätt hjälpa dem att sprida sin sida, men samtidigt har jag en egen sida också som genererar annonsmaterial i det här fallet. En jättespännande tjänst. Det ska bli spännande att se vad du kommer att bygga med andra API:er. Ja. Kanske du kommer vara med på till exempel vårat hack 24 hours business camp så småningom, så att vi kommer att stötta på dig igen. Liksom. Ja, förhoppningsvis. Stort grattis. Tack så mycket.
stämmer. Hopp, då går vi över till silverpristagarna. Vad är motiveringen där, Annie? Då så. Silver. Juryns information är de vinner för sin djupgående presentation av en historisk händelse på ett pedagogiskt sätt. Får vi se vem det var? Elfte september. Ja, grattis tjejer. Ska någon av er ta en mick? Kanske den andra också. Ni kommer ju från skolan som gjorde Grand Slam förra året. Jo, gjorde det att ni hade blodad tand? Ja, det var väldigt... Vi var väldigt sugna, kände vi. Är ni inspirerade utav... Förra året så vann en sajt som heter Projekt Tjernobyl och de skrev om det som hände i Tjernobyl för 25 år sedan för er som inte känner till det. Och de här flickorna kommer från samma skola och ni har skrivit om 11 september. Också en sån här jätterevolutionerande historisk händelse. Var det så ni tänkte när ni valde att gå med i webbstjärnan? Eller? Alltså, ja, det är klart vi var ganska inspirerade av killarna. De var jätteduktiga och hemsen jättefin. Fast vi kände lite, alltså de är ganska intresserade av foto. Vi vill lägga mer fokus på faktainnehållet. Så ja, det var med det vi satsade på. Hade du något till? Nej. Hur känns du då? Trodde ni att ni skulle vinna? Nej. Nej. Vi hoppades väl på det. Men... Stort, jättestort grattis. Tack så mycket. Grattis. Oj. Någon av er ska ta den här. Och jag vill... lägger det på dagen. Yes. Ska vi inte tappa den? Grattis. Rörigt här. Så, så. Ja. Kan jag ta nästa på ja, en gång? Ja, nu är det så spännande. Så. Nu är det... bästa gymnasiebidrag. Ja. Guld. Guld går. De vinner för att den tydliga läroprocessen som tar tillvara elevernas engagemang. Vem kan vara? Ja, svårt att gissa. Det får vi se. Mm. Väldigt kryptiskt det här. Ja, den var väldigt kryptisk. Häggviksbladet. Då så. Varsågod. Grattis. Så ja. Grattis. Hur känns det? Det känns jättebra att vara här i alla fall. För vi kommer från Sollentuna i Häggviks gymnasium som ligger i Häggvik. Men det ligger ändå i Sollentuna. Så jag åkte från min hemifrån och så fick jag vara i skolan ett tag. Och så fick vi åka hit, så det kändes jättekul att vara här faktiskt och träffa alla. Och... Mm. Ni har varit otroligt duktiga. Och jag är ju äldst också i min grupp som är med i häggviksbladet.se också. Så jag tar studenten nästa år. Mm. Vad roligt. Så då, ja, vi har en jättefin skoltidning som är Häggviksbladet där. Ni kan också kolla in på den också om ni vill också det sen. Ja. Okay. Tack så jättemycket. Tack. Och vi vill också säga en sak till. Och vi vill tacka alla som har varit med på den, för vi har hållit på med den Stina. Jättelänge. Så vi vill tacka så mycket. Tack. Ja. Det var första tävlingsklassen det. Mm. Det går undan det här. Vi brukar göra det. Vi brukar känna som vi bara liksom langar iväg priserna. Man har laddat ett helt år för att komma hit och så går det så fort. Och nu kommer en ny kategori. Ja, vi ska köra specialpriserna och då börjar vi med specialpriset för bästa projektarbete. Där de nominerade är... Bästa projektarbete. De nominerade är 11 september, en sajt om hur terroristattackerna den 11 september 2001 kom att förändra världen och forma det samhälle vi lever i idag. Linas punkt,
En webbplats med pyssel och pynt som lockar fram din kreativa sida. Surfa enklare. Kom igång med sociala medier med hjälp av Surfa enklares smarta videoguider. Ja, så. Vad spännande. Vinnaren av i klassen bästa projektarbete. De vinner för sin medvetna beskrivning av webbplatsens syfte. Webbplatsen är användarorienterad och har skapats med god analys av mottagaren. Detta följs genom struktur och form. Mm. Ska vi se vem som blir vinnare då? Vem är det? Linas punkt. Då är det så att vinnaren är faktiskt inte här, utan han är på studieresa i Turkiet. Men han har haft nöjet av att skicka en film till oss. Så han kommer ta emot priset här. Tack så mycket. Detta känns jätteroligt. Det är tråkigt att jag inte kan närvara. Jag ligger förhoppningsvis på playan i Turkiet med min klass. Inte helt fel, men väldigt, väldigt tråkigt att jag inte kunde vara med. Jag hade inte kunnat ana detta när jag anmälde mig nu i våras. Jag hörde talas om tävlingen i höstas här och gick in och kollade när det blev aktuellt med min sida i våras och anmälde mig när det bara var en vecka kvar av tiden. Det finns många att tacka för det här. Jag börjar med webbstjärnan, stiftelsen för internetinfrastruktur. Jag vill tacka Wopsa för servrarna. Jag vill tacka Lina som har hjälpt mig med all design. Jag har bara gjort som hon har sagt. Det har varit jätteroligt. Jag vill tacka min lärare Tobias som har varit en stöttepelare hela vägen. Han har pushat mig och trott på mig och det har hjälpt mig hela vägen. Det känns extremt roligt detta. Tack än en gång. Superkul. Då så, då går vi vidare. Ja, då går vi vidare nästa till kategori. Entreprenörskapskategorin. Och där har vi följande nominerade. Bästa entreprenörskap. De nominerade är Vedklubben UF. UF-företaget som värmer ditt hem. På webbplatsen beställer du ved till brasan och får den levererad direkt till dörren. Saman Amel. Webbshoppen som hjälper alla fashionistas att skaffa den tidlösa, preppy looken. Keep it smart. Sex drivna gymnasietjejer har utvecklat och säljer produkten som gör din vardag enklare. Läxor.nu. Ett lättare sätt att träna glosor och lära sig språk på. Ja, så. Och vinnaren i kategori bästa entreprenörskapet fick som beskrivning. De vinner för en häpnadsväckande och väl sammansatt sajt. En sajt som kopplar ihop de sociala medierna med webbplatsen på ett förtjänstfullt sätt. Ja, och då får vi se vem som kan ha gjort det. Saman Amel. Grattis. Grattis, grattis. Du måste berätta. Vad är det för något du säljer på din webbplats? Det jag säljer är ett klädesmärke som jag startat under UF-året. Så allting som är på hemsidan har jag sytt och designat själv. För du går... Tack så mycket. För visst går du en textilutbildning? Ja, jag går på textilgymnasiet. Så jag läser inriktning mode och design. Så, ja, det är det jätteroligt. Känns... Och det är, som sagt, Jörgen var mycket imponerad av din användning av sociala medier på det sättet. Ja. Tack så mycket. Så tack, tack. Nu tar jag den. Så lämnar jag över det. Tack.
Varje år, ända från webbstjärnan startar, så har vi liksom belönat en lärare för deras pedagogiska insats under det här tävlingsåret. Den första läraren som fick det priset, det var faktiskt jag. Så det är liksom ett pris som går lite i min anda. Och i år fick vi ändrade lite det priset i år, för vi öppnade nomineringen för alla. Och vi fick 31 nominerade lärare. Och som juryn tittade på och funderade kring, vilken av de här kandidaterna ska vi ge det här lärarpriset? Och här kommer vi nu få svaret. Bästa pedagogiska insats: Pernilla Liljeberg, Mikael Elias gymnasium i Göteborg. Pernilla Liljeberg får priset för den pedagogiska insats och det driv som hon visat i sitt arbete med att få eleverna att arbeta med internet i skolan. Grattis! Grattis, Pernilla. Jag får nästan krama. Tack så mycket. Tack så mycket. Kan du berätta, vad har du för någonting du har gjort? Vad har du liksom gjort i webbstjärnan? Berätta om din bedrift. Jag har nog varit väldigt tokig i webbstjärnan. Jag började också i augusti som ni när skolan började med att webbstjärnan är ju jättebra. Det är klart att vi ska vara på nätet. Så att jag och mina treor, nästan 130 stycken, anmälde oss samtidigt. Och webbstjärnan började ringa till mig och jag blev livrädd för Lova. Jag tänkte, herregud, så här får man inte göra. Man får inte anmäla 130 stycken. Så vi fick ändra om och jobba vidare. Så att jag har tjatat på dessa elever och jag tror vi har 125 diplom nu som ligger och väntar på oss. Där vi har lyckats. Så att det är egentligen till mina elever. Men de hade ju inte gjort det utan din handledning och ditt stöd och allt ditt tjat, eller hur? Mitt tjat kanske framförallt. Ja, det är väl det som är lärarens insats. Grattis. Nu ska det inte komma. Så, får jag ta det. Tack. Grattis. Det här året har också förändrat webbstjärnan på många sätt. Webbstjärnan började för 4 år sedan, så var vi framförallt en gymnasietävling. Och det har också synts i bidragen. Vi har haft en väldigt stor övervikt av gymnasiebidrag. Och det har vi fortfarande. Men i år så har grundskolan börjat närma sig med stormsteg, skulle jag vilja säga. Och det vi ser är att i grundskolan gör man lite andra saker på webben än vad man gör på gymnasiet. Och därför har vi infört ett nytt specialpris som faktiskt har bara nominerade från grundskolan. Och det är årets klassblogg. Mm. Där de nominerade är... Bästa klassblogg. De nominerade är... Blåröda 1-2 i Tidavad. Barnen i ettan och tvåan på Landsortsskolan Tidavad bloggar om sitt skolarbete och sin vardag. 1A Backaskolan. En klassblogg om NO och vad 1A på Backaskolan noterar i naturen, samhället och i klassrummet. Löderups klass 6. Gör svåra nyheter lätta att förstå. Då så, vinnaren i kategori bästa klassblogg. Juryn skrev, de vinner för att bloggen har ett genomgående tema där barnens röster hörs tydligt. Vem kan det vara? 1A Backarskolan. Grattis, grattis. Vem ska ta för diplomet och den? Och så har vi en jättefin statuett här. Sen måste ni berätta. Kan inte du berätta om björnen? Var finns björnen någonstans? I Åsa. Ja, för den är ju inte i Ystad utan den är i Orsa. Eller hur? Och jag vet ju, jag har ju följt er blogg nästan hela vägen.
Och jag vet ju att ni också ska åka hälsa på Björn, visst är det så? Ja. Ja. Vad ska ni göra då då? Vi ska döpa namn till hon, ja. Björnens ungar. Ja. Inte det jättehäftigt att det har liksom kommit ifrån att ni har jobbat med NO och jag vet att ni tittar på blad och ni har haft kluringar varje vecka som är jättesvåra. Alltså de är ju hur svåra som helst. Jag klarar dem aldrig. Varför gör ni något? Kan ni inte göra en lätt? Ni kan göra något med webb. Nej, men jättebra. Stort grattis. Ja, jättegrattis. Det finns ett pris som är väldigt, väldigt speciellt. Det priset utses inte utav juryn, utan det utses utav alla som tar del utav era arbeten. Och det priset, det kallas allmänhetens pris. Och det gör att man, då kan man rösta. Ni har säkert jobbat på det, att försöka få vänner och familj och kompisar att rösta på era sajter. Men det kan alla bidrag göra. Alltså alla de här 2137 webbplatserna har möjlighet att delta i den deltävlingen. Och det gör att nu ska vi utse vinnaren för det priset. Och det gör att det kanske inte alls är så att vinnaren faktiskt sitter här, utan det kan ju vara någon annan utav de som sitter på webben. Ska vi se? Jag tror att det kommer. Jag vet inte om nomineringen kommer där eller. Jag blir lite. Vinnaren av allmänhetens röst. Blåröda 1-2 i Tidavad. Barnen i ettan och tvåan på Landsortsskolan Tidavad bloggar om sitt skolarbete och sin vardag. Ska vi komma upp och hämta priset då eftersom ni sitter ändå här? Då så. Oj. Försiktigt. Här fanns det ett diplom och en prischeck. Men nu måste ni berätta. Hur har ni gjort för att få så många röster på eran blogg? Det vet ni inte. Är det inte mamma och pappa som varit inne och röstade om e-posten? Jo. Har ni knackat dörr? Rösta på oss. Nej. Nej, har det varit roligt att jobba med blogg i skolan? Ja. Jag måste fråga en sak, eftersom jag också har följt eran blogg. Mm. Är det verkligen så att Eva är så där snäll som ni skriver på bloggen? Ja. Hon är det, va? Vad härligt. Grattis. Grattis. Vi har en. Grattis. Här får jag. Har en sån här också. Grattis. Så, nu ska jag få ta er i hand också. Så. Tack. Jätteroligt. Grattis. Ja, det var specialpriserna för i år. Då har vi kommit till grundskolan. Ja, nu har vi kommit långt till prisutdelningen. Ja, nu är det spännande. Nu är det grundskolans del av prisutdelningen. Mm. Då är det grundskolan 1-5 och där är de nominerande följande. Bästa bidrag grundskola årskurs 1-5. De nominerade är årskurs 3 Sofielundsskolan. Häng med på en björns upptäcksfärd genom Sverige. Ersmark 4, en klassblogg på engelska där kommunikation med resten av världen står i fokus. Växthusets femmor. Här får du veta allt om det som händer hos femteklassarna på Växthusets skola. iPad-panelen. Elever från skolor runt om i Sverige tycker till om appar och iPad i undervisningen. Webbhunden. Webbsidan för alla hundälskare fylld med spännande information om våra fyrbenta vänner. Då så. Nu är till och med jag nervös. Är det så? Ja. Ja, låt oss börja med bronsplats i kategori grundskola. Ibland så får jag en beskrivning där man fortfarande inte vet vem som men här kanske vinner. Men här blir det ganska tydligt. Brons går till, de vinner för idén att använda en nalle som en modern Nils Holgersson som reser genom Sverige.
årskurs 3, Sofie Lundskolan. Hej och grattis. Varsågod, får du ta den. Och så får jag hälsa på dig. Hej. Och så får jag säga grattis. Kan inte ni berätta? Hur kom ni på den här geniala idén? Vad är det för något ni gör? Jag sitter Nalle och skickar den runt Sverige. Men hur gör ni för att skicka runt den till Sverige? Det är bara liksom, ni bara la den på posten och så sa ni adress okänd och åker ut till Sverige, eller? Vi lägger dem. Vi ger till den skola som är längst upp i norr. Aha, så ni skickar den så långt ifrån er som möjligt. Och sen så, hur långt har den kommit då? Ni vet, har den kommit ända hem till er igen? Är den tillbaka i Malmö? Nej. Nej, inte. Tror ni att den kommer tillbaka till er? Ja. Ja? Har det varit roligt? Ja. Ja, grattis till vinsten. Ska få pris. Jag glömmer det. Då så, då går vi vidare till silverplatsen. Jajamän. Lever ni fortfarande? Nej. Nej. Kom igen. Vi hör. Då så. Kommer det heta till nu? Silverplats går till. Motivering är: de vinner för att de använder internet som träffpunkt för ett samarbete och ett gemensamt arbete med att utvärdera digitala skolresurser. Vem kan det vara? iPad-panelen. Hej Jessica. Hej. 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 Här var det diplom och en prissäck och så kan jag ge den till dig. Och här har vi också deltagare i iPad-panelen. Därför att ni är ju en hel webbplats för många skolor. Hur många är det som är med på iPad-panelen? Hur många skolor är det? För det är inte bara ni på Gotland. Det är 5 klasser och 4 skolor. 5 klasser och 4 skolor. Är alla i samma ålder? Nej. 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 Vad gör ni för något då? Kan inte ni? Vad gör ni för något? Vi skriver inlägg och jag filmar. Om vad då? Om olika spel på iPaden. Är det bara bra spel ni gör inlägg om då? Mm, lite olika. Lite olika. Är det roligt? Mm. Mm. Lär ni någonting utav varandra då? Ja. Har ni testat något spel som de har testat och sådär, eller? Ja. Något, säger Jessica, kanske. Tveksamt. Jo, men några har vi testat. Ja. Ja, grattis. Vilken fantastisk idé och vilken fantastisk möjlighet och vad ni använder internet smart. Grattis. Får ni ha vandringspris där mellan era 5 skolor? Då så ska vi ta nu guldpriset. Ja, det tycker jag vi ska göra. Stora vinnaren i kategori grundskola, årsklass 1-5. Vinnaren, de fick motivering. Vinnaren vinner för att webbplatsen tydligt speglar elevernas glädje och genuina motivation av att arbeta med engelska på webben. Vem kan det vara? Ja, det kan man undra. Ersmark 4. Kan inte ni berätta, hur är det att jobba med att skriva på engelska på blogg? Var det eran fröken som kom på det, eller var det ni som tyckte att det var en genial idé? Det var eran fröken. Är det roligt då? Ja. Jag har ju fått för mig att ni inte bara pratar med varandra i Umeå på engelska, utan ni pratar med andra också. Ja. Vilka då? Ja, men alla från alla länder. Alla från alla länder? Mm. Vad är det för alla länder? De på iPad-panelen, de hade samarbete med 5 olika skolor. Hur många samarbeten har ni? Jag vet inte. Men det är ganska många. Det är ganska många. Mm.
Ja. Hur känns det att vinna då? Hade ni förväntat er det? Nej. Nej. Grattis. Tack. Får jag? Den glömde vi. Jag har en liten låda till er här också. Varsågod. Hopp, då var det en vinst tävlingsklass kvar och det var grundskolans 6-9. Och stora priset. Och så, ja, just bästa det. Bidrag. Det får vi inte glömma. Det är ju det mest spännande utav allihopa. Ska vi titta på de nominerade i... Nej, men jag känner att publiken, vi vill höra lite mer publikröster, eller hur? Kan inte du få dem applådera så där? Fantastiskt, jublande. Nu, ja, nu har vi tränat på jubel väldigt länge. Kom igen. Bra, ja. Då tycker jag vi tar de nominerade i prisklass 6-9 i grundskolan. Varsågoda. Bästa bidrag i grundskola årskurs 6-9. De nominerade är Kraft. Det blåser friska fläktar från den här snygga webbsidan om vindkraft. Klass 8C Svaneskolan i Lund. En blogg fylld av berättarglädje där eleverna skriver utifrån fiktiva karaktärer. Ekilla 9D1. Ett skolarbete om andra världskriget där flera ämnen integreras på ett självklart och inspirerande sätt. Hedebyposten. Med hjälp av ord, bild och film skapar eleverna på Hedebyskolan en innehållsrik skoltidning med spännande material. Emma Mannheim, spanska. En inspirerande webbplats som visar upp elevens språkkunskaper i spanska med hjälp av olika medier. Det var så. Då går vi direkt till bronsplatsen. Det blir också lätt att gissa. De vinner för att det är en språksida som visar hur en elev kan använda en webbplats som en portfölj för sin språkkurs. Vem var det? Ja, vi får se. Emma Mannheim, spanska. Emma heter inte alls Emma Mannheim, hon heter Emma Scott och hon är i Kalix. Så jag tycker att vi vinkar och skickar en jättehälsning till henne. Och så här, så hon har det. Sen har vi också fått Emma att skicka en liten video. Tack, så här kommer Emma. Hej, det är Emma. Jag har gjort min hemsida på spanska och det har varit mycket kul att få vara med i er tävling och få göra en egen hemsida. Så tack så mycket för priset. Jaha, då ska vi se på silver. Ska vi gå vidare med silver då? Ja, det är klart vi ska göra det. Okej, men finns ingen silverkuvert här? Tydligen var det så att juryn inte i den här prisklassen kunde skilja de två stora vinnarna åt, så att det blev ingen silvertagare. Okej, silverpristagare. Vad hände då? Vi valde att ge guldpriset till så, två. Så jag har två guldvinnare nu i den här tävlingsklassen. Ska jag börja med första guldet då? Ja, och sen tar vi upp båda lagen samtidigt, tänker jag. Okej, då så. Första guldet går till någon sida som vann för det gedigna innehåll som presenteras på temat andra världskriget. Mm, och sen så? Och det andra guldet går till. De vinner för att webbplatsen uppnår sitt syfte och når sin målgrupp. Innehållet talar till målgruppen på ett väl användaranpassat sätt. Ja. Spännande. Ingen som vet vad det betyder. Ja, men vi låt oss se vem det är då. Ekilla 9D1 och Kraft. Kraftig ska det ju vara. Grattis. Grattis. Ska jag hjälpa dig? Finns det två guld? Nu ska jag hjälpa till här. Nu ska du hjälpa till här. Nu är det så många. Den var lite trasig så vi tänkte att vi...
Låt den vara där, så ska vi byta ut den. Låt den vara. Här var en prispalkett. Och sen så tror jag att jag hade... Nej, det var den som var eran. Och sen var den till er. Och så ska vi se. Ni ska också få den, men den är lite... Vi tänkte byta ut den, så vi tänkte skicka ut den till er. Är det okej? Okay? Så ni får ingen. Kan inte ni berätta om er webbplats om andra världskriget? Vi har gjort en blogg om andra världskriget som har liksom fått alla att synas på den. Så vi har haft så här, hela klassen lägger upp sina inlägg och allting. Så alla ska kunna få en röst. Liksom. Vi jobbar med det att alla ska få höra så. Alla de kanske som inte vågar i klassrummet så vågar ställa sig upp och prata. De har fått en chans att visa vad de går för nu på vår hemsida. Och så har vi haft ett väldigt aktuellt tema, eller så här, andra världskriget. Väldigt intressant. Ni grabbar som inte har gjort en sajt som heter Kraft, utan heter kraftig.se. Kan inte ni berätta om ert? Vad har ni gjort för någonting? Vi har gjort en hemsida om vindkraft. Om vad det är och för- och nackdelar. Vem har ni gjort den för? För det var ju väldigt tydligt att juryn tyckte att ni lyckades verkligen nå er mottagare med er webbplats. Alltså, det beror på. Nej, men vi har väl tänkt att... designern bra och så att många kan, det är lätt att kolla på den och informationen presenteras på ett fint sätt. Ja. Och så. Men visst har ni byggt den själv? Ja. Ja, helt själv. Hur kommer det sig att ni är så duktiga på och, alltså, för ni har jobbat med WordPress och jag vet att ni faktiskt har byggt den själv. Intresserade. Och vi har fått en del hjälp av datorklubben. Ah, ni har fått lite hjälp av datorklubben också. Ah, vad härligt. De sitter där. Ni får applådera. Och ni vinkar också. Ja, känns det bra? Ja, lätt. Ja. Ja. Grattis. Tack. Så, nu har vi kommit till La Grand Finale. Ja. Den där största priset som där vinnarna får 20 000 kronor och den stora äran att under ett helt år vara, eller som är 2012 års webbstjärnor. Och vi här har vi ju inga nominerade. Det betyder nämligen att ni alla kan vara de som blir årets webbstjärnor. Ni alla nominerade till det priset. Alla ni som sitter här inne. Känn på den. Hur känns det? Aha. Och jag behöver inte läsa upp någonting, eller hur? Det kommer bara flygande in. Jag tror att i... det kommer att flyga in här. Liksom tekniken kommer uppenbara sig. Är ni redo? Är ni nervösa? För att se vem som är den stora vinnaren i år. Ja. När ska vi låta den flyga in då? Bästa bidrag. Ekila 9D1. Webbplatsen vinner webbstjärnan 2012 för sitt gedigna innehåll och deras arbete med att använda och låta historiska källor gå i dialog på ett nyskapande sätt. Grattis. Är ni igen här? Stort grattis. Vilken är det? Ni ser inte ut som ni hade förväntat er det. Titta, när fick ni en... Nu får ni en stjärna. Årets webbstjärna. Hur många har ni varit som har gjort den här webbplatsen om andra världskriget? 30 stycken plus några lärare. Vi vill tacka Andreas som har lett oss genom hela det här projektet. Vi har varit en hel klass som har jobbat med det. Men ni har haft en parallellklass som har jobbat med det. Har ni tävlat mot dem sinsemellan? Alltså, det blev ju lite tävling, för vi tävlar alltid mot dem. Typ, så här, de är de andra nian på skolan och så. Men, Och vad ska ni göra nu för pengarna? En klassresa, hoppas jag. Vad roligt, vad spännande. Och så nu får ni se era klasskamrater, så nu får ni ju hälsa dem. För de sitter ju hemma i klassrummet förhoppningsvis och tittar på er. Har ni tänkt på det, att de sitter där och liksom... Jag vill inte nu. Ja, vad tror ni de säger? Tror ni de jublar där? Ja, det hoppas jag att de gör. Annars får ni jubla åt dem. Grattis.
det var årets vinnare det. Ja, det gick fort. Ja, att dela ut alla priser. Vi gör ju det. Tycker jag. Jag tycker vi är väldigt effektiva när vi gör det här. Tänk varenda år blir det fler lag. Det blir nästan det dubbla för varje gång. Ja. Hur många elever fick en diplom förra året? Ja, det vill jag inte ens tänka. Ja, 3500 elever skickar vi ut diplom till i fjol. Och nu är det 10 000. Så nästa år är det 20 000. Tror ni det? Det tror vi. Jag måste skriva ut alla själv och sen skriva på dem. Gör du? Jag trodde det var jag som skrev under dem. Det är jag som har suttit och pitat 10 000 okay. gånger. Inte du. Hur många kvällar satt du med det? Vi gjorde det inte riktigt så. Jag skrev det en gång och så skannade vi in det. Lite så, fusk kanske. Webbstjärnan har härmed avslutat sitt tävlingsår för 2012. Så att vi kommer att ta sommarlov, precis som ni. Men vi kommer inte ta sommarlov bara så där och tänka så här, men nu lämnar vi alla de här fantastiska eleverna, utan vi har faktiskt en sommarkampanj för att ni ska känna att det här med internet är jättespännande och jätteroligt. Så vi har en kampanj där ni kan tävla om och vinna en iPad. Där man kan hjälpa farmor eller mormor eller moster, någon som inte är så där jättehaj på internet, och visa egentligen två enkla saker. Det är SVT Play och det är e-post. Och då kan man delta i webbstjärnan och DigiDels sommarkampanj som kommer att börja imorgon. Och då är alla elever som har varit med i webbstjärnan har möjlighet att delta i den kampanjen. Sen har vi redan börjat förberedelserna för 2013 faktiskt. Så vi är redan liksom startgroparna för nästa tävlingsår. Så det är inte så att vi ligger på latsidan, vi på webbstjärnan. Mina kollegor som sitter längst bak i salongen, Love och Therese, de vet att vi har redan börjat planera och massor med aktiviteter. Och vi har bestämt den 15 augusti startar ni vi. Ni får vinka också. Ni får också vinka. Alla ser där Love sitter Therese och Love som hjälper alla. Ja, som hjälper alla. Jag tror att alla här inne har haft kontakt med dem. Och så har vi börjat vårt 50 år. Det är hösten 5 år med webbstjärnan. Mm. Och det ska vi fira med att ha en speciell internetdag, framförallt för lärarna. En hel dag den 22 oktober kring internet i skolan. Fokus på entreprenörskap. Ja, och hur blir det om 10 år? Hur ser det ut då? Om 10 år? Om vi nu hade 10 000 elever som fick diplom i år och vi ska fördubbla det, så kommer alla elever i svenska skolan ha ett diplom från webbstjärnan då. Ska vi hyra den stora arenan här i Stockholm? Ja, vi får nog ha Globen då. Ja. Jag tänker mig snarare att vi har lokala tävlingar. Så att vi kommer ha en tävling i Ystad och en i Göteborg och kanske en på Gotland. Mm. Yeah. Tyckte ni det var kul? Vi ska dela ut våra prischeckar också. Det ska vi inte glömma, för vi har en rad prischeckar här bak som jag skulle vilja dela ut. Så jag vill att alla som inte har varit uppe på scenen nu kommer i turordning. Det är precis som skolavslutningen. Ni ska få varsin sån här prischeck hem som ni kan sätta upp på klassrumsväggen. Så snicksnacka från Umeå, språksociologi. Ni har 1500 kronor hämtat av mig. Om jag ger den till dig så. Ja. Grattis. Grattis. Vedklubben UF. Här är 1500 kronor till er också. Jag får du ta den. Ja, jag tar det. Grattis. Grattis. Tack. Harry. Grattis. Och så Keep It Smart UF. Grattis. Ni får... Varsågod. Grattis. Varsågod. Kan du läsa det? Tränaglosor.se. Har 1500 kronor hämtat mig. Ni har en för att ni var nominerade i en annan tävlingsklass. Då får ni 1500 kronor för det också. Varsågod. Ja, så är det. Det är 11 september. 11 september. Varsågod. Och så har jag Surfa enklare. 1500 kronor, en check
prisjakt till er. Grattis. Varsågod. Åh, ni måste vi ändå berätta om. Det här är vårt fantastiska lag som har hjälpt oss med att göra instruktionsfilmer till våran sommarkampanj. Så de är vi extra tacksamma för. Så ge dem en jättevarm applåd. Även Tida Vadbarn har en liten nominerad check här hos mig. Ja, de vann ju för allmänhetens pris, men de har också en, för att de blev nominerade. Grattis! Grattis! Elevnytt. Elevnytt.se har också en pris jag kan hämta hos mig. Grattis! Tack. Grattis! Varsågod! Jag vill också säga grattis! Grattis! Novelisa! Har en prisjack här hos mig? Gå var sin väg. Så, grattis. Varsågod. Grattis. Grattis. Hedebyposten har en nomineringscheck. Grattis. Grattis. Oj. Grattis. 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 V5-bloggspot.com. Grattis. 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 Och grattis. Och så de fantastiska hundälskarna från webbhunden. Här har ni 1500 kronor också. Grattis! Grattis! Ja, tar du den. Grattis! Ja, därmed så ska vi avsluta den här prisutdelningen. Och säga tack så jättemycket och säga välkomna den 15 augusti när vi drar igång igen. Mm. Då så. Tack, nu ska vi fira. Nu ska vi fira och fest där ute. Håll utkik. Anmäl dig till Webbstjärnan 2013 i augusti. Delta i kampanjen Webbstjärnan Hjärta Digidel. Välkommen på lärarseminariet om internet och entreprenörskap i skolan på Internetdagarna Forum den 22 oktober.